Skepp ohoj alla landkrabbor, det är jag som är kapten Pattan och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego Pirates of the Caribbean här på kanalen med Starstick. Ännu mer piratäventyr och den här gången så hoppas jag verkligen att spelet håller sig så att det inte kraschar som sist gång. Otroligt irriterande att spela om samma bana och framförallt otroligt irriterande att tappa pengar. Jag gillar inte det! Så vi ska ta oss in till den fjärde kapitlet, Isla Cruces. Och hoppas att det blir går bra. Vi håller tummarna. Alla tummar. Till och med fötter. Tårna. Vi håller tårna också. Tummar och tår. Stortån alltså. Eller lilltån. Vilken tår man nu än har. Vilken grisfest. Kompassen visar ingenting. Den är trasig. Drick lite vatten. Ta en smäll. Du får den gratis på köpet. Ah, den visar att han vill, ja, hon vill hitta Will. Då blir det så. Grisen säger vadå? Nöpp, nöpp, squeal, squeal, oink, oink. Vi måste ju hitta The Dead Man's Chest. Vad är det han som ska hjälpa med det? Vem är han? Vad heter han då? Jag tror han räknar steg. Den funkar inte. Alltså, man kan kolla, om man kollar på sidan, kollar på sniskan, då funkar det ju. Vad heter du då? Norrington! Norrington heter han ju, för bevelen. Nu ska vi ta, nej, app. Nu ska vi ta och kolla en sak här. Extra, treasure, on. Att det ska vara så svårt att det inte ska kunna sparas. Jag förstår inte. Alltså, det här spelet har... Jag har verkligen tyckt att spelet har varit fantastiskt. Det har varit så himla nice. Och så kommer de... Eller så blir det såna här dumma saker. Dumheters dumheter, säger jag bara. Det drar verkligen ner betyget på spelet. Du får fortfarande bra betyg. För om man spelar på konsol så då... Hoppa... Nej. Kan du inte dyka där? Skämtar de... Jag tittar, en båt. Kan du dyka hela vägen? Det kunde du göra. Jaha, det kan du göra. Som jag sa, alltså jag kommer inte... Alltså jag spelar fortfarande jättehögt i betyg. Det är bara att om man spelar det på PC som jag gör, så gör inte det. Spela på konsol. Bespar dig besväret av att få spela om banor. Bespar dig problemet med att få kraschar. Spela på konsol, inte på PC. Du vill ha banan och du vill ha... du vill ha en sån där... Ett parasol. Oh ja. Hörru du Norrington, vad kan du göra för någonting? Sjöstjärna. Är du stark? Det tror jag inte, du ser inte speciellt stark ut. Men en spade kan du ta. Det gillar du. Om jag tar... Nej, där var det kvicksand. Det var ju lite oförmånligt att hoppa ner den. Jag vill ju ha den där pengen. Jag lär nog inte få den. Om jag inte kan fixa den gråtande sjöstjärnan. En gråtande sjöstjärna. Eller så är han väldigt dålig i magen. Kan vara det ena eller det andra. Det är inte det tredje. Och vad var det då? Det vet jag inte. All right, vi fortsätter. Nej. Nu hade det suttit ganska bra att ha de här stud magnet, som jag, den här röda hatten som jag i princip kunde ha köpt förra avsnittet. Men vilket jag inte gjorde, för jag tänkte att men vadå, den där behöver inte jag. Jag behöver ingen stud magnet. Du har en blå... kloss i det, för det var... Nej, det var den tunga. Det såg ut som att den hade en blå kloss i munnen. Hörru du, vakna nu. Sitt inte här och dö sov. Wow, alltså en spade, det är bra punch i en spade alltså. Drattar han i alla möjliga och omöjliga bitar. Vänta, sköt blomma. Blomma sköt iväg. Okej, ursäkta. Blomman sköt iväg massa pengar. Här är pengar. Den vill jag. Okej, är vi färdiga med det här nu? Ja, det ser ut som att han har en blå peng i sig, men det är det ju inte. Det är tungan. Okej, nu brukar allvar. Hitta bananen. Var är bananen då? Måste bruka allvar. Vi ska hitta en banan. Det är allvarligt. Här är vi en banan.
En av åtta. Okej, tack för det. Så, banan. Här kommer med bananen. Vad säger du då? Då blir du glad, va? Det blev han. Du gav mig en massa pengar. Det var trevligt. Ja, tack. Kan jag ha... Om jag åker iväg med den här. Vad händer då? Är det här en grej? Ska jag göra det här? Ska jag åka utan... Hur långt utanför kan jag åka? Där står det stopp. Hur långt utanför kan man åka då? Eller ska jag åka till andra sidan? Jag kanske är på fel sida. Där tog det också stopp. Aha. Nej, men vänta nu. Var det massa av... massa apor som jag anfattade av bananen? Sjukt roligt. Sjukt roligt. Det gillar jag. Spring bara. Ska... Det kanske ska göra någonting annat med båten. Här, jag fick inte åka där. Ah, ja, då åkte jag på en båttur helt i onödan. Fullständigt orimligt. Kolla. Vad händer om jag fightar smaperna? Blir de galna? De bara vill ha banan. De vill bara ha banan. Okej, okay, jag tror jag ställer mig här igen. Och, nähä. Vad vill du då? Du vill ha en parasol, men jag har ingen parasol. Okej, okay, då gör jag så här. Hoppa inte båten. Damen, Elisabeth. Nu får du ta och jobba lite här. Så, ska åka runt där. Åka runt där. Så, ta den. Ska vi hänga den. Wow! Okej, okay, så hände där. Jag tror inte att det där var en grej. Jaha, kokosnöt. Vad ska vi den till? Ja, den ska hit. Jag ska slunga iväg den. Vi ser vem som helst. Nähä. Eller ska jag gita den på den här? Vad ska jag göra med kokosnöten? Jag vet inte. Vad ska jag använda kokosnöten till? Okej, det var konstigt. Ska den här bygga... Den här kan inte förstöras heller. Captain Jack, du kan inte använda... Nej, jag kan inte använda den heller. Vad gör vi då? Eller ska jag bara... Där inne gick någonting sönder. Men vad gör jag med kokosnöten då? Det vet jag inte. Var har vi parasollen då? Var är parasollen? Ah, ska det vara någonting här kanske? Här är vi två spadar. Varför då? Jag måste ju ha spadarna till någonting. Men till vad? Okej, okay, ingenting där heller. Men var är parasollet? Ska jag kasta? Är det papegojan som kastar på? Kan det vara så korkat? Kan du dubbelhoppa hit bort? Nej, det kan jag inte göra. Det kunde du inte. Jag säger att jag ska ställa mig där. Men var är jag? Jag måste ju kasta den här på någonting. Captain Jack. Du kan ta den här. Så. Fast den här kan inte jag kasta. Det går inte att kasta den här. Ska den ligga här? Var ska den här vara då? Inte här. Men var i hela friden ska den åka då? Har Norrington någon skill som vi har missat? Kan du... Vad kan du göra? Captain Jack. Jag hittar ingenting. Oh my god, så korkad jag! Jag ser ju... Oh my god, jag ser ju vad jag ska göra. Jag ska leta kister. Så sjukt pantad jag är. Åh, herregud. Åh, herregud. Jag ska leta kister. Jag har ju allting i kompassen. Captain Jack, du säger ingenting. Vi börjar med kista nummer ett. Det här. Det här är helt otroligt. Hur kunde jag missa det här? Jag hade allting framför mig. Jag hade allting framför mig. Det var därför det var så mycket spade och grejer. Captain Jack, har inte du en spade? Nej, han har ingen spade. Ta en spade nu, för tusan. Ta en spade och gräv.
Det där var lite, alltså snacka om att få en total järnvurpa. Där har vi ju ett parasol. Så parasollet, varsågod, den får du. Jag fick pengar. Gud vad den glänste. Den glänste jättemycket. Ganska fint. Har jag ingen spade nu? Jo, det har jag. En fixad. Då tar vi nummer två. Det är hitåt. Ganska långt att gå. Alltså, man ser ju klart och tydligt att det är kistor jag ska hitta. Men det förutsätter att man har ögonen med sig och tittar på skärmen. Hör du? Där hade en triod. Och massa vita krabbor. Kan jag använda den här för att kasta på fågeln? Hör du? Fågelskrälle. Nej, okej, okay, strunt sak samma, vi tar nästa. Nästa den här åt. Wow. Det roligaste hade varit om jag inte hade kommit på det överhuvudtaget. Jag sprang runt och, vad i hela friden jag ska göra? Spelet är tråsigt. Nej, jag hade bara visat sig att jag var dum i huvudet istället. Nu var jag bara halvt. Halvkorkad var jag. Bättre halvkorkad än helkorkad. Just det. Smaka på den. Jag fick en sån, ja. Tack för det. Han applådera! Hej kompis. Det är kompisaktigt, det gillar jag. Ska vi ta den här då? Ska vi ta denna? Vad döljer sig bakom här borta? En kista är det ju, givetvis. Det är ju självklart. Och det, i den sista kistan, där hittar vi David Jones hjärta. Åkte den vidare? Är det David Jones hjärta som ska vara här då? Nähä. Nu åker han långt. Det här kanske är den. Det här kanske är. Eller så... är det någonting annat? Wow! Vad ska vi gräva här då? Vad ska detta bli? Är det de förlorade delarna till den här grunkamogängen? Det är det. Det är här! Nu ska vi ha och skjuta en liten kokosnöt. Som inte är speciellt liten. Kokosnöten här. Så. Men det är ju en kista kvar. Den måste vi ta. Då går vi hitåt. Vi måste kolla den. Man måste ju kolla. Jaha. Det är på andra sidan. Det spelar ingen roll. Hör du. Rackarplott. Åh. Nu blev jag ledsen. Men varför skulle jag... varför skulle jag stå här då? Vad händer? Aha, jag ska skjuta den igen. Jag förstår. Här är vi bomber. De ska skjutas. Tänta det här. Nej, det var inte alls det. Ja, jag hoppar in här. En. Nej, jag kan inte ta den. Captain Jack. Jag behöver din assistans. Kom hit. Skicka upp han där. Nu skulle jag försöka haft en bemb. Här är du. Se inte så ben ut. Han gör det ändå. Så, tar vi den. Hopp. Ska vi ta och kasta den här. Åh, hej. Vad händer då? En piratflagg. En piratflagga. Som gör vad då? Ing. Ursäkta? Ingenting. Skämtar du med mig? Allt det där för ingenting. Oh my god. Kapten Jack. Nu får du ta och gräva här. Fast inte här ska gräva. Här ska du gräva. Nähä. Gräva här då. Nähä. Ska jag måste göra om det? Ursäkta. Kan vi bruka allvar, tack? Bruka allvar. Wow! Vilken stor rackare. Okej, okay. Här är du, Elisabeth. Nu ska vi hämta en till kokosnöt. Eller, nej, jo, det kanske är så. Det ska nog vara en till kokosnöt, tror jag. Klonk. Ska skita det på krabban. Så, herregud vad han springer.
Han får aldrig en lugn stund. Där får Elisabeth fixa. Men hamnar han upp och ner? Nej, han är tillbaka. Elisabeth, nu får du ta och hämta en till kokosnöt. Du var så duktig på det. Dubbelhopp, nej. Okej, okay, du var... Okej, okay, du är okej. Okay. Jag tar tillbaka att du var duktig. Du är okej. Okay. Lyssna på vad jag säger. Det är inte speciellt svårt att följa mina order. Du bara gör det som jag säger. Så, tenta det här. Det är lite roligt faktiskt var det. Jag tycker att det var roligt. Hur många fler pengar behöver jag ha innan jag ska få True Pirate? Det blir den här. Kan jag kasta sån här på en av aporna? Jag vet inte riktigt. Hittar jag en apa eller? Jag vet inte. Ska jag kasta bomber på aporna? Det gör vi. Eller kasta bomber på någonting annat. Jag vill ju hemskt gärna kunna ta mig in där. Men vem är det som är stark? Vem är stark? Vem är den starka? Den starka backeren. Så. Ta bara pengar på här. Ta lite pengar. Den blåa. Så. Krasch, krunch. Och liknande. Och så ser jag inte ens vart jag är. Men det gör ingenting. Jag har mitt svärd så jag kan känna mig fram. Där är den där blomman som spottade pengar. Så. Kan jag få gräva upp den här nu? True Pirate, äntligen. Tack för det. Och så öppnar vi kistan. Öppna kistan. Nej men där är en till kista. En kista i kistan. Här har hans hjärta. Man ser hur det bultar. Här kommer han. David Jones. The Flying Dutchman. Jag hittar nyckeln. Nå, min prins. Prins? Hej, pirat. Kom ihåg att jag har din hatt, Jack. Kom ihåg att jag har korta ben. Ja, får man inte glömma. Okej, okay, ska jag... Va? Vad gör ankan där? Här kommer piraterna. Med massa anemoner i ansiktet. Oh. Vi jagar Captain Jack. Captain Jack, du är jagad. Det är jag som är Will Turner. Kom ihåg det. Eller William Turner, om man ska vara petnoga. Vi kallar han för Will. Willy Bill. Vilde. Vilde Vill. Så kan han kanske det heter också. Vad vet jag. Kan döpa inte det. Okej. Jag trodde jag skulle fightas med han när han höll på och ridde vid grisen. Kom igen. Din rackare. Kan det vara... Okej, den fegis. Din fegis! Du vet att det är bara du som kan göra det där. Så hoppar han in bakom låsabom. Ja, det är en fegis. Fegliv, säger jag bara. Den där ska jag använda. Till någonting. Hörru du, Norrington. Vad var det du kunde göra då? Kunde du överhuvudtaget göra någonting? Eller är du bara en sån där... Sån där som bara följer med? Kan du hoppa över här? Det kan du göra. Bra. Hoppa kan du göra. Det kunde Will också göra. Pengar, pengar, pengar. Så. Nej, vi ska inte fightas mellan varann. En grav. Aha! Aha! Vi gräver fram pengar. Men... Betyder... Ska jag inte få bygga någonting utav den där? Kolla där i grisen. Riktigt, riktigt svinkul. Den här kan jag ta hit, eller? Nej. Jag fattar inte. Ska jag inte göra någonting här? Ska jag gräva mer här? Gräva? Gräva? Nej. Nej, inte gräva. Okej. Okay. Var ska den här då? Jag tror inte den ska någonstans. Det är medelbad. Bara... Haha! Jag hittade ett huvud. Ett dödskallehuvud. Och den ska hit bort. Till vadå? Vad är det jag bär på egentligen? Någon form av jul. Ah, en kugge är det ju. Det är en kugge. Det är så att taggarna passar. Jag är så taggad. Så, tar vi den där också. Inte grisen. Hör Norrington, våga aldrig slå på en
legogris. Galen. Det var det fräckaste. Det värsta jag sett. Nej, det blir ingen kvällsmat för dig inte. En sak som är säker. Nej, jag har inte fått True Pirate. Visst har jag fått det? Ja, det har jag fått. Det ser man ju. Jag ser att jag har fått True Pirate. Då behöver jag egentligen inte stå och eller gå runt och fixa så mycket mer pengar. Men det kan ju vara så att jag missar någonting. Typ någon sån här... Du har hittat en av fem. Eller en av tre. Eller någonting annat. Åt det hållet. Titta. Ah! En Norrington. Är du en sån här rackare som kan använda en sån här grej? Nej, det kanske Will är. Will kan använda den. Det är Will som är smeden. Vem är du, Norrington? Det är frågan. Nej, men kom igen. Du kunde åtminstone låta mig... Du kunde väl åtminstone ha låtit mig få jobba färdigt. Jesus. Nej, det blev jag förbaskad. Förbaskad. Alltså, hammaren var ju OP. En smäll, sen är det godnatt och göss med den här. Hammare gillar jag. Will, behåll hammaren. Ett tips... Tips. Ett tips från coachen. Ett tips från coachen. Inte chips eller tips. Vad händer om jag snurrar den här igen? Kommer det ut något mer? Norrington, gör din grej. Nej, men titta, det går. Kan jag gå in där? Nej, jag kan inte göra. Vad? Okej. Okay. Då hoppar vi bort. Och så provar vi igen. Vad händer den tredje gången? En kista som jag inte kan öppna. Nedrans. Här var det korv. Nej, var det korv i den här? Men sluta slå på grisen, det är dum i huvudet. På riktigt, alltså Norrington. Nej, vet du vad, jag orkar inte spela med Norrington. Will, du skulle bara våga. Du skulle bara våga, Will. Håll på att slå på grisen på det viset. Vad är det för sätt? Vad är det för sätt, va? Nej, det fanns inget mer där. Ja, vi får gå tillbaka. Men geten då? Kan jag rida på geten? Det kan jag göra. Wee! Vad säger du nu då? Ah, du din rackare, jag håller på att slå på grisen. Han har inte gjort dig någonting. Alltså bacon är gott, jag säger ingenting om det. Men lägg av. Alltså OP-hammaren ska fram. OP-hammaren ska fram. Jesus, helt galen. Jag tar åker ifrån. Jag rider med geten. Geten är min bästa vän. Han följde inte med. Det var tråkigt. Mycket tråkigt. Jag hade hoppats att geten skulle följa med. Det känns som att han hade varit... Bra. En lilla kloss. Nej. Wow, 145 000 redan. Lol. Nu kastar vi den. Kastar den. Ta upp hammaren igen. OP-hammaren. Det är den bästa. För den är OP. Hör du, Norrington. Kom och gör din grej. Jag är ju lite less på Norrington. Nej. Norrington. Du får stanna här nere. Will. Han är bättre. Han är faktiskt det. Tar vi upp så här. Så. Hopp. Det är ju faktiskt Robin Hood jag vill ha. Fast det är inte så mycket till Robin Hood. Det är mest att jag vill ha en repsteg. Nej, så är det faktiskt inte. Jag vill ha en Captain Jack. Hörde du, Jack? Ja, det var en. Två smällar kanske. Med hammaren. Hammaren är OP. Captain Jack, han är lite fegis. Alltså, sparka han i den där. Han trodde det ska funka. Ska du hoppa ner nu, Norrington? Behöver jag ha den där? Det kanske jag behöver. Nu får du ta den där. Norris. Kan du klättra? Ja, det kan du göra. Ja, kan du göra någonting i alla fall. Så. Tänta det här. Ta den där. Nice. Ta oss in här nu då. Det gör vi. Nu är det så här. Nu ska Will lägga ner hammaren. Han ska kasta en yxa. Han har både yxa och hammare. Förstår ju OP han är. Han kan allt nästan. Inte riktigt allt, men... Oj, oj. Nu kan jag ta mig tillbaka hit. Hör du, Kapten Jack. Det är lite halvakrobatiskt den här rackaren. Vad händer om man... Är det här en grej som man ska man göra liksom? Okej. Okay. Ja! Och du vet att du har inte en chans mot min hammare. Nu är det finito. Det är nu han springer på hjulet. Det är så det är.
Han springer inte på hjulet utan alltså han... han åker gris. Här kommer vi. Oj, oj, nu, följ med. Stackars grisen. Stackars gris som ska, måste vara med på det där. Okej, vad är det jag ska göra nu då? Vänta. Ska jag ta mig in? Eller vad ska jag göra? Aj, aj. Wap! Det här är ett så trasigt spel. Hur ska jag slå honom då? Kan jag gå in här? Captain Jack! Jag vill slå honom. Hur gör jag det då? Sådär, aha. Jag ska slå sönder vissa saker. Jag har slagit sönder den. Kan jag ta mig in nu då? Det kan jag göra. Nähä, jag flyger upp. Okej. Okay. Spelet är trasigt. Jag tar mig upp här nu då. Det kanske är något mer som jag ska slå sönder. Nej, sluta skicka upp. Men sluta skicka upp mig i luften. Hur svårt ska det vara? Där, ja men där kan jag ta mig in. Nu, så. Jag missar den där. Aha, jag måste alltså in så här. Så. Ah, men kom igen. Nej, nu får Norrington, du får göra någonting för en gångs skull. Alltså det bästa det var om du hade haft hammaren, förstår du ju. Oj, nu åkte jag upp och ner. Lite snurrigt. Okej, du vet att vi kommer bara fånga dig. Han åkte fast igen. Skämtar du med? Sådär. Okej, Norrington. Du är ändå här inne. Will, han, det är han som står för fotarbetet. Smäck, smäck. Vilken snurrig fight det blev. Samma sak igen. Skämtar du med mig? Okej. Smäck. Nu har vi ju verkligen förstört väldigt mycket av den här. Stå inte och fundera nu, Norrington. Du, gör din grej. Du fightar så mot Captain Jack. Då kan man ju inte hålla på och tramsa på. Nu får du sluta tramsa. Hoppa han på grisen nu igen. Nej, det gör han inte. Hör du, nu ska vi smaka hammare. Hammaren är bäst. Hammaren är bäst. Ingen snack om saken. Där hade... Okej, flög ett huvud. Ja. Massa pirater. Nej, mitt huvud! Herregud! Där har vi David Jones hjärta. Som har en liten hatt! Han stoppade bak fickan. What? Okej. Det är inte färdigt. Det här så Captain Jack ska gömma sig och förlita sig på att de andra ska ta och rädda honom. Ah, där kan jag inte gå ner. Nu är det så här. Jag skulle verkligen behöva ha... Vilka karaktärer har jag? Är det Pintel och Rigetti? Det är bara de jag har. Ah, busar. Sjöbusar. Snäckor och... Aha, det är de jag ska... Jag ska fimpa dem alltså. Hör du, hammarhajs huvud. Hammarhajen. Han har blåbärspajen. Hammarhajen. Sådär, tar vi den. Innan jag tar den sista så vill jag ju faktiskt ha utforskat lite grann här. Där har vi han. Nej, men lägg av. Låt mig vara. Lägg av. Där behöver jag ha bootstrap-bil. Här är det en fegis. Kliar i ögat. Ah, peng. Blå peng. Allt är bra att ha en blå peng. Vänta. Låt mig vara. Låt. Chilla. Chilla. Så, krasch. Jag tror att det fanns så mycket mer att göra här. Nej, nu får du åka på en propp. Sådär. Herregud, jag har ett hårstrå som blåser i ögat hela tiden. La den i sin tekokare. Fick huvudet nedslaget. Aha, titta, jag har tagit kistan. Han offer, alltså okej, okay, jag kan tycka att han gjorde faktiskt en bra grej. Han tog kistan. Han offrade sig. Nu har jag den på mitt huvud, så nu
får du gå och lägga det. Okej, jag tar tillbaka deras... Ah! Han hade inte den kvar i kisten alltså. Nice. Okej. Okay. Återigen, jag tar tillbaka. Han är okej. Okay. Norrington är okej. Okay. Isla Cruises. Level complete. Free play unlocked. Norrington fick vi då. Och så fick vi True Pirate. Och så fick vi massa studs. 405 000. Det är helt okej. Okay. Ett minikit. Det där var någon form av båt. Det skulle bli en båt. Return to port, tack. Jag måste ta tillbaka till Hubded. Hubded. Det är det jag ska vara. Det vill det vara. Det här betyder nu att nästa avsnitt av Lego Pirates of the Caribbean så kommer vi spela den femte och den sista delen i detta äventyr som är The Kraken. Det kommer bli helt fantastiskt. Jag längtar efter det. Jag hoppas att du som tittar på det här också längtar. Så om man gör det så får man jättegärna ta och tumma upp. Man får kommentera, man får prenumerera. Och kolla in Instagram som finns länkat nedanför i videobeskrivningen. För det är helt gratis. Det är så busgratis så man vet inte vad. Ja, spelet höll i alla fall. Det är trevligt. Och vad annat som är trevligt? Nej, det är inte alls det. Det är rent det är hemskt att nu är det slut. Men vad som faktiskt är trevligt är att det kommer komma ett till avsnitt med Lego Pirates of the Caribbean nästa del, där vi kör Kraken. Och det kommer bli spännande. Jag ser fram emot det. Gud, jag ser fram emot det. Och jag hoppas att jag får låsa upp David Jones också. Det hade varit nice. Ja, hur som helst. Vi ses en helt ny video till nästa gång. Det är jag som är Kapten Pattan. Hej då!